Vi ska fortsätta och titta lite på hur man kan anpassa själva operativsystemet i datorn och titta in lite närmare på skrivbordet. En grundläggande sak på skrivbordet är att man inte har för många ikoner ute på skrivbordet, utan att man har just de här som användaren ska använda eller använder oftast. Alltså man behöver inte ha ikonen för nätverket och andra ikoner ute, utan enbart de programikonerna som man använder. En annan funktion är att man kan ställa in storleken på ikonerna, och det gör man genom att högerklicka på skrivbordet här, välja visa. Som ni ser här så har jag valt stora ikoner. Och om jag då går ner till små ikoner så märker ni ju klart skillnaden. Det här är just att ha stora ikoner eller åtminstone medelstora ikoner underlättar ju väldigt mycket för personer med rörelsehinder och äldre med datorovana till exempel, där man har svårt att hantera muspekare. Jag går tillbaka här och väljer då stora ikoner. Och då, som ni märker, så är det ju lättare att hitta rätt och framförallt klicka rätt. Just ikoner, det finns ju två sätt att lägga ut ikoner på skrivbordet. Antingen är det ju att man lägger ut själva programmet och programikonen på skrivbordet, eller så lägger man ut en genväg. Och genväg ser man att det är när det är en sån här pil. Det betyder alltså att inte själva programmet ligger där, utan det är en genväg till själva programmet. Fördelen med att ha en genväg är just att man kan koppla ett kortkommando, alltså en tangenttryckning, för att starta programmet istället för att klicka på programmet. Och det underlättar ju för gruppen då som har svårt att hantera muspekaren och så vidare, och som föredrar att använda tangentbordet. Vi kan titta på ett sådant exempel här, till exempel Internet Explorer. Då tittar man här på egenskaper för den här genvägen. Och så ser vi att här finns då inget kortkommando. Men om jag ställer pekaren där, och sen så kan jag då välja Ctrl Alt, och då håller jag ner alltså höger Alt tangenten, Alt GR, och trycker ett I. Och sen så väljer jag verkställ här, trycker OK. Och så provar jag det genom att trycka det här tangentbordskommandot. Startar direkt Internet Explorer. Hur lägger man då till en genväg på skrivbordet för ett program? Och som ni märker här till exempel så har jag inte någon Adobe Reader genväg. Det kanske jag vill ha. Då går jag in under Start. Väljer alla program. Letar upp Adobe Reader här. Högerklickar. Väljer att skicka till. Och sedan skrivbord, skapa genväg. Då går vi ut här och ser om det har blivit någon, och mycket riktigt, här har vi den. Nästa steg är då så att markera den, högerklicka, välja egenskaper, och här under kortkommando håller jag ner höger Alt, alltså Alt GR, förslagsvis ett X.
att starta. Och sen är det viktigt att man gör verkställ här för att det här kommandot ska gälla. Och sedan okej. Provar vi den här genvägen också. Det funkar ju. Ju fler sådana här kortkommandon man gör, desto viktigare är det kanske att man gör en klar och tydlig lista för användaren vilka kortkommandon som gäller för de olika programmen. Annars är de ju ganska värdelösa de här. Vi fortsätter med att göra ytterligare en sådan här. Och då vill jag gärna ha en för Word. Då gäller det att hitta den under Microsoft Office och Word där. Samma här. Skicka till. Skrivbord och genväg. Och då har vi den där. Samma här. Egenskaper. Kortkommando. Alt-GR. W. Förslagsvis. Verkställ. Okej. Och vi testar även den. Och det funkar ju. Som en sista punkt här kring skrivbordet är ju just det här med bakgrundsbilder. Det är ju alltid trevligt med att ha en riktigt fin och trevlig bild eller fotografi på som bakgrund. Tyvärr är det ju så att bland annat gruppen med kognitiva funktionshinder kan bli väldigt störda av det och därmed har man ju inte högsta tillgänglighet. De här inställningarna, oavsett vad man väljer, så gjorde man ju det under hjälpmedelscenter. Och här väljer man då finjustera skärmeffekter. Och som ni ser här så pratade jag i förra filmen om de här aero-teman för Windows 7. Och det är ju just de här genomskinliga fönstren när man har uppe flera program. Och de där var ju bra om man vill ha använda förstoringsglaset i fullskärm, så var det ju faktiskt nödvändigt att man har de här. Så det här är ju egentligen en liten konflikt med optimal tillgänglighet och så vidare, eftersom det är många grupper som inte klarar av detta. Jag har därför valt gamla Windows-utseende, alltså Windows klassisk. Och här har jag valt enfärgat. Och det här fönsterutseendet. Men det här kan man ställa in helt själv utifrån vilka grupper man tror kommer att använda datorn och så vidare. Det är de grundläggande inställningarna man kan göra just kring skrivbordet för att öka tillgängligheten. Jag tänkte att vi skulle gå vidare till Word och anpassa även det. Jag använder mig av kortkommandot här. Alt-GR, W. Det är ju samma här för Word och färger och så vidare. Så kan man anpassa detta och välja vilken färg man vill ha. Om man går under arkiven och sedan väljer alternativ. Så har man i den här rutan något som där man kan välja mellan blå, som jag tror är standard faktiskt när man installerar Word, så kan man också då välja silver eller svart. Vi kan ju faktiskt ändra till svart här en gång för att se hur det fungerar. Då väljer jag okej här nere och får det här utseendet då.
det kan ju vara öka kontrasten på delen. Jag tror faktiskt ändå att jag väljer att gå tillbaka här och väljer alternativ igen och sedan ändrar tillbaka till silver. Jag föredrar det. Vi ska ju senare i kursen arbeta med tilläggsprogram, hjälpmedelsprogram för personer med läs- och skrivsvårigheter och även ett program som klarar att omvandla text till DAISY. Och den programmen är ju Spellwrite, StavarX och Easy Producer. Och förutsatt att de här programmen är rätt installerade så ligger de här som menyval. Här har vi Easy Producer och här har vi Orbi. Istället för att klicka på de här menyvalen så finns det en funktion i Word som heter menyfliken snabbåtkomst. Och det är den här fliken här. Och som ni ser så har jag redan förberett och lagt till vanliga funktioner här. Vi har Spellwrite här. Vi har StavarX. Vi har Easy Producer. Och spela upp föregående nästa. De knapparna jag har lagt till. Jag tänkte jag skulle visa hur man gör då. Och då väljer jag att högerklicka. Och sen välja anpassa verktygsfältet snabbåtkomst. Och i det här fältet här gäller det att välja de kommandon jag vill ha i det här verktygsfältet. Jag letar upp de olika flikarna och vi kan välja Easy Producer här. Då får jag upp alla de valen jag har att göra som jag har motsvarande i menyfliken där uppe. Och de jag har valt att lägga till, det ser ni här. Det är ju DTB, och det är spela, det är föregående och det är nästa. Och när man då lägger till så väljer man ju alltså till exempel nästa här och sen så väljer man lägg till. Nu har jag ju redan gjort detta. Motsvarande är om ni ska lägga till Spellwrite och StavarX. Då finns de här. Och då kan man ju börja undra varför det finns två av varje här. De ser ju likadana ut. Det är så att det är lite beroende på om man har ett 32-bitars eller 64-bitars Windows-operativsystem. Så antingen om man frågar IT-teknikerna om detta eller om man provar. Det händer ingenting om man väljer fel, det är bara det att den inte fungerar. Och då tar man bort den och väljer nästa istället. Men samma här, markera och välj lägg till. Som ni ser här och som ni såg ute i snabbåtkomstfältet så var det lite mellanrum mellan de här knapparna och det kan vara bra att göra. Och det valet hittar man här, avgränsare. Så att när man har lagt till exempel Spellwrite och valt knappen där så kan man då lägga till en avgränsare eller två. Som ni märker här så har jag lagt till tre eller fyra emellan. Men sen när ni har gjort detta klickar ni OK och kontrollerar här att ni har de kommandorna eller knapparna som ni vill ha i det här snabbåtkomstfältet. Man kan skala bort ytterligare i det här gränssnittet och det är genom att dölja det här menyfliksområdet, eller rättare sagt minimera det. Och det gör man genom att högerklicka
och sedan välja minimera. Då får man ju ett mycket renare och enklare och mer lättorienterat gränssnitt. Det är väldigt enkelt att få fram de här valen igen, och det gör man genom att klicka på start bara. Och så har man dem igen här. Klickar man på start så får man bort dem. Och då har man bara de här snabbåtkomstknapparna. Och här kan man ju utöka hela raden med knappar också. Exempelvis om man vill ha de här med format, fetstil, kursiv och så vidare, teckensnitt och så vidare, så kan man lägga till det i snabbåtkomst här. Vi kommer att återkomma till det här med att lägga till ytterligare program i snabbåtkomstfliken, för vi ska lägga till programmet FineReader som vi kommer till senare i kursen.